Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, iPhone 5, tv-spel, eller kanske en resa. Ja, vad blir egentligen årets julklapp? Hej, mitt namn är Rebecka. Jag befinner mig just nu mitt i Nordstan och jag ska ta reda på vad Göteborgs befolkning tror kommer bli årets julklapp. Häng med! Vad tror du blir årets julklapp? Det blir en kram. Pengar och kläder. Ja, samma här. Ja, tack. Åh gud vad svårt. Fan, årets jul. Vet faktiskt inte, någon maskin kanske, någon espressomaskin, vad är det förra? En häst. Det blir nog hörlurar. Elektrisk dammsugare kanske? Nej. Och vad önskar ni er själva i julklapp? Åh, jag önskar mig bidrag till en ny mobil. Pengar. Bara pengar i handen, men det är ju det att min familj helst vill ha något att slå in, så jag har önskat mig nu nya hörlurar. Jag önskar mig många kramar och mycket kärlek från mina vänner och nära och kära. Tack så jättemycket. Julklapparna är ju bara ett litet sätt att visa sin uppskattning till de som man bryr sig om. Men egentligen så handlar ju julen om kärleken och gemenskapen till varandra. Så med detta så önskar jag alla en riktigt god jul. Okay, man, I'll just...